Paddelsporten växer lavinartat i Sverige. På bara några år har nära på varje stad och ort med självaktning fått eller ska få tillskott av en paddelhall. Nu har den unga och mycket populära racketsporten även estrat sig i Västra Mälardalen, så såväl Kungsör som Arboga och Köping har långt gångna planer på, eller redan har börjat bygga, paddelhallar. Och för den ideella föreningen Köpings Tennisklubb kan det här, likt många andra tennisklubbar i landet, mycket väl vara vägen fram efter några tunga och tynande år av sjunkande medlemsantal och svårigheter med föryngringen.